Oktoberfest från Bayern har blivit ett världsfenomen och spridit sig långt utanför Tysklands gränser. Och så i Trollhättan har flera krogar hakat på konceptet. Nu gör folkfesten comeback på Folkets hus. Folkfesten gör comeback. Vi gör som Arnold Schwarzenegger, står med lederhosen och en seiden säger Florian O'Hara. Oktoberfest på Folkets hus, nu är det dags för folkfesten igen. Gör som Arnold Schwarzenegger, gå på folkfest. Oktoberfest på Folkets hus, nu är det dags för folkfesten igen. Oktoberfest på Folkets hus, nu är det dags för folkfesten igen. Oktoberfest på Folkets hus, nu är det dags för folkfesten igen. Det är andra gången vi anordnar oktoberfest. Första gången vi gjorde det var 2019, och sedan kom pandemin och andra event emellan. Men nu gör den comeback. Senast Folkets hus anordnade evenemanget var det en stor publiksuccé. Vi gör som Arnold Schwarzenegger, står med lederhosen och en sejdel säger Florian O'Hara. Oktoberfest på Folkets hus, nu är det dags för folkfesten igen. Gör som Arnold Schwarzenegger, gå på folkfest. Oktoberfest på Folkets hus, nu är det dags för folkfesten igen. Oktoberfest på Folkets hus, nu är det dags för folkfesten igen. Oktoberfest på Folkets hus, nu är det dags för folkfesten igen. Det är andra gången vi anordnar oktoberfest. Första gången vi gjorde det var 2019, och sedan kom pandemin och andra event emellan. Men nu gör den comeback. Senast Folkets hus anordnade evenemanget var det en stor publiksuccé. Vi gör som Arnold Schwarzenegger, står med lederhosen och en sejdel säger Florian O'Hara. Oktoberfest på Folkets hus, nu är det dags för folkfesten igen.